Han skulle ha gått till den kvinnliga chefen och sagt vad han kommit fram till. Han undrade hur Marcy Appleton hade hittat den anonyma källan. Hon var en anständig journalist, omtyckt av folk i domstolsbranschen, snarare känd för sitt exotiska utseende än för att hon var på hugget, en huskatt, inte en som grävde upp skit. Kanske någon försvarsadvokat hade fungerat som mellanhand, erbjudit sin klient i utbyte mot att klienten fick ge sin version av det hela. Men saken var den att oavsett hur lite källan kände till om själva mordet, så kunde han eller hon alltid klämmas åt för medhjälp. Och om det handlade om att skydda en klient från andra åtalspunkter genom att lämna ifrån sig värdefull information, så var det något som ingen erfaren jurist gjorde genom media. En skicklig försvarsadvokat gick direkt till åklagaren, la korten på bordet. Om källan inte hade ett åtal hängande över sig, varför sa han hon då något alls? Ifall källan hade plockats upp för något annat, kanske av statspolisen, då kunde en överenskommelse bli aktuell, men det kändes inte så. Gabe trodde att det bara var reporten och källan som var inblandade. Frånvarande reste sig Gabe från cykeln och gick bort och tog en mugg vatten. Man torkar av redskapen när man är färdig med dem, sa en medelålders kvinna. En av de där skrämmande typerna som tror att de är attraktiva bara för att de är så fettbefriade att de knappt har någon kropp kvar. Åh, förlåt, sa han och drog sin handduk över sadeln. Ja, det handlar bara om vanlig hygien, fortsatte den skintorra benjeten som tydligen hade bestämt sig för att pigga upp sig genom att förnedra en medmänniska. Det finns tyvärr en massa människor som inte tror att reglerna gäller dem. Men din svett är inte precis nektar. Sitta på ditt svettiga säte är inget jag vill. Ja, det är inget jag längtar efter heller, tro mig.